Hej, jag heter Henrik Jönsson. Nyligen publicerade Skånes lokaltidning Sydsvenska Dagbladet, i folkmun kallad Sydsvenskan eller Sydis eller S, en kulturartikel där skribenten uppmanade Moderaternas partiledning att på direkt felaktiga grunder vidta åtgärder mot den omdebatterade riksdagsmannen Hanif Bali. Med utgångspunkt i detta lyfter jag idag en diskussion om pressetik, maktförskjutningar och yttrandefrihet i allmänhet och Sydsvenskans eskalerande härdsmälta i synnerhet. Häng med! I svallvågorna efter den nordstjärnebestyckade kulturprofilens stenhårda kulturgärning fanns det inte utrymme för litteraturpris bland alla knytblusar och hashtaggar. Istället ersattes litteraturpristagarnas traditionsenliga besök i Rinkeby med skrivarverkstaden Pippi i Rinkeby. Detta renderade, i likhet med allt annat som händer i hela världen, spretiga diskussioner på sociala medier. Den moderate riksdagsledamoten Hanif Bali, som var en av deltagarna i detta samtal, försvarade Pippi-gestalten som en slagkraftig förebild för barn i förorten genom att markera mot en meme-liknande bild av Astrid Lindgrens karaktär Pippi Långstrump sadlad framför en brinnande bil. Bali följer detta med en serie ställningstaganden mot kritiker av skrivarverkstadens koncept. Motsägelsefullt nog valde Sydsvenska Dagbladet att publicera en kulturartikel vilken kontrafaktiskt påstod att Bali spridit hånfulla kommentarer angående den skrivarverkstad han de facto faktiskt försvarat. Texten avslutas med att fastslå att Bali avfärdar förortens barn som bilbrännare, och i egenskap av en av vårt lands mäktigaste avkräver skribenten Moderaterna åtgärder mot detta. Trots att han ordagrant och i flera tweets alltså tar avstånd från exakt det han anklagas för. Det är fullt begripligt att det går fort och att det blir fel ibland. Tidningsbranschens affärsmodell har kollapsat och digitaliseringen har haft omvälvande konsekvenser för hur det offentliga samtalet förs. Vad som däremot är allvarligt är hur vårdslöst Sydsvenskan och många andra ålderstigna medier beter sig när fel som dessa uppdagas. När Hanif kontaktade Sydsvenskans kulturchef Rakel Shukri och ifrågasatte artikeln underkände man hans språkbruk istället för att svara på frågan. Bali uppmuntrades istället att nyttja replikrätten på en text som mycket möjligt skulle kunna falla under förtalslagen. Man inför istället 4 dagar senare diskret en rättad text med fotnot om att Bali erbjudits replikrätt men nekat. Handlingsmönstret är typiskt och återkommande hos etablerade mediehus. En ovilja att erkänna när man har gjort fel. Man tenderar istället att försöka svara med olika typer av informationsmonopolistiska härskartekniker, uppenbarligen utan förståelse för att dessa verktyg sedan länge upphört att fungera. Att uppmana till replikrätt på en stendöd lokalplattform mitt i en öppen konversation på sociala medier är lika löjeväckande som att be någon faxa ett e-mail. Som bäst blir man utskrattad. I värsta fall bidrar man till att hemdriva bilden av media som ohederliga och opålitliga institutioner. De traditionella mediernas olidliga svårighet att navigera det digitala medielandskapet illustreras även genom sin attityd gentemot flervägskommunikation. Jag mejlade både Hanif Bali och Rakel Shukri och frågade om jag kunde få göra en intervju för att kunna få med båda perspektiven i den här videon. Sydsvenskan nekade efter 10 timmar. Jag hade Hanif Bali på videolänk via Skype efter 2. Sydsvenskans kulturskribent Maria Küchen publicerade i torsdags då en artikel i vilken hon riktar flera anklagelser emot dig. Jag blir anklagad alltså för att göra det motsatta från det jag gjort. Ja, hon skriver ju i sin text att du kommer med hånfulla kommentarer och antyder att de är potentiella bilbrännare. Ja, det är alltså motsatsen till vad jag gör. Ja. Det är ju jättebra om barn i förorterna 1. exponeras för svensk kultur. 2. Också får positiva förebilder
då var det ju vissa upprörda röster om att så här, nu förstör man Pippi. Jag valde att ta konflikt emot det och säga så här, nej men det är jättebra att barn får, liksom även barn i Rinkeby får en positiv förebild. Du ställde ju Sydsvenskans kulturchef Rakel Tjuk till svars för publiceringen då på Twitter. Du konfronterade henne och sa liksom, hur tänkte ni nu? Jag var ju såklart väldigt upprörd. Det finns en särskild vidrighet att anklaga någon för motsatsen till vad den tycker och gör. Jag frågade mig, hur tänkte ni nu? Och hon valde att klaga på min ton och säga så här, om du var ute efter en seriös debatt hade du skrivit en replik. Och det är ju helt sinnessjukt. Nämligen, de ska få ljuga hur mycket som helst om mig och sen därefter kräva att jag ska producera content för dem. Detta överensstämmer med min egen subjektiva bild av handhavande med just Sydsvenskan. Den 3 september 2017 skrev jag en gästledartext i Svenska Dagbladet om ett inbrottsförsök min familj hade utsatts för här i Malmö. Sydsvenskan svarade med ett försök till karaktärsmord, där man ifrågasatte både min skildrings trovärdighet och Svenska Dagbladets omdöme för att man överhuvudtaget publicerat texten. Jag nekades initialt även replikrätt men tilldelades efter påtryckningar 1100 tecken. Mitt svar publicerades dock inte som replik utan placerades försåtligt, ej rubriksatt, under 3 andra texter i avdelningen läsarbrev. Först när jag i detalj redogjorde för denna otillbörliga hantering på min blogg och opinionsbildaren Rebecca Uvell delade min text började tidningen reagera. Mönstret följde samma härskartekniska modus operandi som tillämpades mot Bali. Först implicerades min kritik vara rättshaveristiskt nonsens, följt av insinuationer om att jag inte förstod textens innehåll. Slutligen slog man ifrån sig kritiken på semantisk grund. Eftersom jag publicerade hela tweetkonversationen på min blogg och samtalet vid detta lag följdes av flera tusen personer, valde man slutligen att via telefon ge mig ursäkten att min text faktiskt borde ha märkts som replik. Därav saknas just denna som skärmdump. Sydsvenskan, som för en relativt betydelselös och tynande tillvaro som lokaltidning, är långt ifrån ensam om denna typ av beteende. Dagens Nyheter, Sveriges största nyhetstidning, framstår i det närmaste besatt av just Hanif Bali och har åtskilliga gånger försökt göra sig av med honom genom anklagelser av allt från medverkan till buggning av UD, medvetna förväxlingar av memes som tillgripande av vapenhot och genom att underkänna hans subjektiva åsikters validitet i kraft av att man är en statsfinansierad faktagranskningsmyndighet. Oavsett vad man må tycka om sina meningsmotståndare måste det konstateras att denna typ av hantering är bristfällig och oftast även direkt kontraproduktiv för medierna själva. Varför framhärdar man ändå med denna auktoritära linje? Svaret står möjligen att finna i psykologin. Den självbild de etablerade medierna internaliserat gör gällande att man utgör demokratins försvarare och grindvakter. Det är ett närmast megalomant åtagande och man bör ha förståelse för att det i de flesta fall är en helt orealistisk uppgift. Vad som rimligen dock kan ifrågasättas är till vilken grad man förväxlat sin ambition att försvara demokratin med en legitimitet att styra det demokratiska samtalet. Konsekvensneutral rapportering får i allt högre grad stryka på foten för agendasättande texter där journalistikens roll gått från att vara förmedlande till att vara fostrande. Den kollektiva megalomanin utvecklar i sin yttersta fas en vanföreställning om diktatorisk omnipotens och när denna kolliderar med konkurrens från digitala gräsrotsmedier blir reaktionen destruktiv. Den som utmanar den etablerade journalistiken eller ens journalistikens slutsatser och ställningstaganden anses således utmana demokratin själv och i förlängningen själva godhetens essens. Det blir därför legitimt att bekämpa dessa förhatliga uppkomlingar med alla medel. Bali, som i kraft av sitt stora följartal i sociala medier har betydligt större räckvidd än vad de flesta tidningar har, och dessutom ofta gör narr av etablissemangets journalistik med ett språk som de inte begriper, utmålas han vara ett demokratiskt problem och en fiende som måste tillintetgöras.
Man etablerar nedlåtande begrepp som swish-journalister och fake news som försvar mot en tilltagande flod allt populärare oberoende individer vilka förmedlar perspektiv och analyser som med flervägskommunikation engagerar mer än de etablerade medieplattformarnas vertikala megafoner gör. Man tillgriper i en ödets ironi ytterst demokratifientlig lagstiftning för att försöka försvara de egna maktprivilegierna när publiken i allt högre grad vänder sig ifrån dem. Public service skattefinansieras för att bli ekonomiskt immunt mot de fallande licensintäkter som följt i spåren av fallande förtroende och tittarsiffror. På EU-nivå genomdrivs länkskatt, vilket som konsekvens premierar ramavtal med stora medieaktörer på bekostnad av de små oberoende inom den socialmediala sfären. Man försöker genomdriva mediegrundlagsändringar som inskränker ej statligt godkända journalisters rätt att ta del av offentlig information. Vi vanliga medborgare kommer inte kunna göra det här. Så offentlighetsprincipen kommer att bli begränsad för vanligt folk. Man drevar med förtäckta hot om tvingande lagstiftning fram självsanering av misshagligt innehåll av plattformsägarna. Man etablerar skattefinansierade och vertikala faktagranskningsorgan syftande till att godtyckligen utdöma vilken information som är sann och falsk, allt medan man själv högdraget svassar omkring i tredelad glaskostym i sitt glaskontor med de stenar man egenmäktigt ämnar tillrättavisa sin obildbara omgivning med. Som konsekvens blir journalistiken allt mer vårdslös i sin hantering av de demokratiska ideal man en gång förutsatte sig att försvara, sedan uttolka och ytterst leda, vilket med önskvärd tydlighet illustreras genom en flagranta nonchalans med vilken man väljer att fabricera anklagelser mot exempelvis Hanif Bali. I takt med att slaget om det demokratiska samtalet, vilket förstås egentligen gäller slaget om vem som styr samhällsdebatten, förloras av medieglashusen, skärps retoriken och språket vulgariseras i desperation. Så att man som Sydsvenskans Per T. Olsson i samma text lyckas sätta sig på det goda demokratiska samtalets outhärdligt höga häst, bara för att därifrån grundligen och i samtliga riktningar kringkasta det träck man anklagar sina meningsmotståndare stå ansvariga för. Det ligger nära till hands att betrakta tidningsjournalistikens kamp mot de sociala mediernas hydra som dess dödsryckningar. För varje huvud man hugger av swishar genast två nya fram, medan journalisterna allt mer krampaktigt fasthåller sig vid vanföreställningen att om alla dessa populistiska, swishande, bloggande, poddande demokratifiender bara en gång för alla slutligen kan dekapiteras, då kommer tillvaron att återgå till den naturliga balans som rådde i 2000-talets början. Newsflash! Det kommer aldrig att bli som förr igen! Börja skicka in denna information i form av ett läsarbrev på papper för att nå fram med den här informationen, eller fungerar den här YouTube-plattformen? Tycker du det är rimligt att fela och be om ursäkt, men att högdragen egenmäktighet är ovärdig ett nyhetsorgan? Sprid, dela, prenumerera på min YouTube-kanal. Har du egna erfarenheter av hur etablissemangets media far med osanning? Skriv i så fall gärna en kommentar, för jag samlar på den här typen av information och uppskattar alla respektfulla kommentarer. Jag heter Henrik Jönsson och jag är inte imponerad av journalistikens tillstånd. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.